Det är synd att vi tappar kompetensen. Det är klart att det finns lika många duktiga kvinnliga ledare som det finns manliga ledare. Mm. Det är ju liksom ingen, vilket kön man tillhör gör ju ingen skillnad om du blir en bra ledare eller inte. En kvinna på 10 ledare inom Dalafotbollen. Ja, den uppskattningen gör förbundets utbildningsansvarige Niklas Ridbjer. Riktigt så illa ser det inte ut i vår rundringning till 125 idrottsföreningar runt om i landet som visar att 64% av ledarna är män och att 36% alltså är kvinnor. En som går i bräschen för kvinnorna i Gävle är amerikanskan Jackie Bechteler. Hon spelar i IFK Gävles lag i division 2 och tränar klubbens juniorlag. Hon tycker det behövs fler kvinnliga ledare. It can give them a different perspective, a different person to talk to and maybe have a different idea. Maybe they'd be some things they'd be afraid to say to a male coach might be a little bit easier to say to a female coach. IFK Gävles huvudtränare Joakim Karlsson har även han noterat frånvaron av kvinnliga ledare och ser Jackie som en förebild. Kanske inspirerar de här spelarna här att de, ja, Jackie kan ju, då kanske jag också vill vara likväl som att hon får yngre spelare och säger att det finns kvinnliga förebilder. Ja, absolut. Det verkar jättekul och jag tränar lite småungar så här på fotbollsskolor och sånt där. Så det verkar jätteroligt, absolut. Så det kan jag tänka mig. Vi kan nog bli bättre på sättet vi kanske ställer frågan när vi söker ledare. Att det spelar ingen roll om det är han eller hon som är tränare. Där kan vi nog kanske utveckla oss inom fotbollen. Inom idrotten i stort förmodligen.